Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är lite Counter-Strike. Det är faktiskt en av de bästa runderna jag har kört på otroligt länge. Kanske bjuds det på några 4Ks och en Ace eller något. Vi får se. Håll till godo, tycker ni om CS, glöm inte tumma upp klippet, glöm inte följa mig på twitch.tv/figgen. Enjoy! Please. Ajajaj, vad dumt! Vad dumt. Det där var så jävla korkat. Hade jag fått planten där hade vi haft en chans. Nej, jättekorkat. Kasslik, jag känner hennes mamma. Jag går med bomben mot B. Jag droppar den innan Toxic. En heaven. Vent clear. Oh, heaven. Ah, skunkmås. 19 på en green. Vad fan det heter. Det börjar jag kvar. Aim. Oh, ja. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Azala arm. Nu har vi köpt van. Ja, jo. Silver boostar mig första trucken då. Ja. Bara se om det är någon ändå där. Squeaky. Han är död. Snyggt. Sockerbiten. Har vi Petra? Ah, den granaten lite. Sug. Nej! 95! Ja, han inte. Nej, wait. Fått igen på. 53. Silver, du har två låga på den. Det hjälper faktiskt inte när du har skott på dig. Det är sådär. Har vi P-mid? Tight. Okej, aim är bajs som vanligt. Även träffat 13. Ah, han är träffat upp igen också. Det där är en ovanlig syn, alltså jag. Kom in i stödet för alkoholen försämrar mitt spelande. Bara, det är tre vi har. Ah, fuck vad seger var där då. Ni kan planta, ut och planta. Heaven. Akta. Heaven. Hallå, Svetsen, kom igen. Var han? Han är heaven, han var heaven. Bomben plantad B. Ja. Jag lyckades fördröja två personer från att komma. Får man en boost? Kan man få vanlig boost eller? Nej. Nej. Truckboost? Ja. Tagit. När jag kommer in så kommer jag långt. Ja. Han hade koll på det då? Ja. Six.
Rota ner, rota ner nu mot B. Det är en garagebok nu. Mother trackers. Boom. Ah. Nu är Figgen stolt över sig själv. Ja, det är Figgen. Jävlar i havet, satans jävlar. Tack så mycket, wow. Sniper Silver. Wow. Tack så mycket, Floxaren. jag lovar att Silver sitter där som ett frågetecken på hur gick det här till. Nej, jag är mest alkoholpåverkad, så jag sitter alltid som ett frågetecken. Okej då. Oh, fuck off. Nej! Jag är den enda som dricker. Sen kommer jag glömt det. Helst glömmer om 10 minuter. Nej, det är inte idag. Han är nykter. Ja, idag är det en timma som inte en kvarts. Men det brukar vara kvart. Hej vän. Åh, fyra åker. Nice. And a window mid. Ja, men en kommer main pusha main. Alltså av main. Ah, bajsmacka på den, en mid. AWP mid. Silver, 5 kills. Det är alltså acen som ligger före dig. Ja men ta det lugnt. Jag är lugn. Ska vi kolla under mig? Hur går det där? Nu handlar det om dig och mig. Flytta inte fokus nu. Ja, men oj, sorry. Det där. Måste lära börja kasta. Det där är mer kaos än mitt liv. Okej. Okay. Amen. Aj, sen gillar att pusha där. Ja, vi gör så då. Okej. Okay. Oh my god. De står 2 stycken där vi typ... Stanna Figgen, jag ropar. Wait. Electro Highway ungefär. Tyckte jag hörde en garage-ish. Tydligen inte. Kör upp en plant så man kan se den typ överallt. Main. Heaven. Backar. Get back! Tack så mycket, Silver. Det förvånar mig alltid. Hallå Andrew. Varför är du Andrew Tate fan? Det låter ju jättekorkat. För övrigt. Han är väl typ incel. Jättefjant och så vidare. Tycker folk om honom på riktigt? Nej. Jo, det finns folk som verkligen liksom ser upp till dem.
De mår inte bra. Nej, verkligen inte. En till. Åh, han träffade 93 på sajtar. Fuck. Akta, han är typ vid forklift ungefär. Ja, så efter. Vilken jävla bra runda alltså. Det får man väl lite glad över i alla fall. Det är ändå fredag. Så jobbigt och... Aj, jag har ont i ryggen alltså. Jävlar vad bärlaget. Någon gång ska det också ske. Silver. Silver, tack så mycket. Men han har minus 63. Jag vet. Sista. Ja, sista. Vad var det? Lite underligt gameplay där. Ja, det kan man tycka. X. Hallå Kenny! Tjena Proxy! Ja, då är det bara... komma närmare, eller då är det bara... Tack Kenny. Vinna nästa 10 rundor då. Lunch. Alltså vi kan ju ta de här. Kan jag få ace på de här så kan vi vinna också. Jag går OB. OB? Jag går. Det är ingen mid. Jag ser ju mid. Ingen mid i alla fall. Det är full av. Taget? Ja. Tror jag. Ja, dagen... Squeaky träffad. Okej. De bakgrunden. Bra där. En kvar. Jag rotar ner mot B. Vi har gul på B. Bra där, snyggt. Ingen dog. Bra jobbat. Tungare är vi. Tungare Charles. Och den tredje. Mm-hmm. Han heter ju Arthur också i typ mellannamn. Han skulle heta King Arthur. Det hade varit epic. Hade jag varit kung och hade ett mellan någon som var där. Här har du den här. Välkommen. Du är hey, Crafter också. Du har missat världens finaste ace. Let's go, let's go. Jag är duktig så. Yeah. Ja, den första och andra. De var ju väl från Skottland. Så det är lite konstigt att han väljer Karl den tredje. Ja. Okay. Om jag kommer rätt så blir de mördade. Nu är vi tre på B. Vi ska lämna mig en som är på. Vi klarade. Men jag kommer ifall att... Ska jag boosta då? En squeaky... Flashbang! Bomba! Nice!
Bostad. Det är bara hålla bomben. Jag måste ha kills, jag måste komma om piggen. Står precis bakom. Snyggt, det är bra. Silver lite arg nu för att han inte fick ace. Nej, han var inte närheten på ace. Fast ändå, du är fortfarande arg för att han inte fick ace. I tanken så räknas. Det kändes som ett ace. Jag vet inte ens när jag får ace. Ja, det är sant. Oftast är jag lite förbetrad. Det är bara två kills emellan Figen och Silver nu. Ja, och sen är det 18 kills mellan 13. Vänta. Tyst. 15. Fint. Garagish 32. Throwing grenade. Incendiary artifact. Bra där, fint. Hur är det med karen din då? Lever han? Silver. Ja, det är jag. Drop. Tackar. Drop is like it hot. Drop is like it hot. Mitt nere. En dag mid. Oj, okej, de var så nära. Ja, det är amen. Right. Några. Amen, en är träffad och droppad. Ah, sula! Snyggt, bra jobbat! De radde upp sig till och med. Är det någon grogg idag, testan då? Ja, Monkan, det är liksom, vad heter det? Ekonomiskt. Nej, Tessan, jag är nykter fram till 22 oktober. Så jävla korkat, jag hatar mig själv för det. Jag var så jävla tråkigt. Alltså, inte just nu, att jag har tråkigt just nu, utan det är mer... Jag vill ha lite allt. Och sprit och vin. Jag ska vara nykter till den 22 oktober, eller vad det var. Yes. Det är tanken. Många på. Vet till om de pushar ut. Minst en B. Åh, en är träffad 90. Bomba, bomba, bomba. En B. Bomberna. På sajten av öppen. Ajajaj, 58 på honom. Rätt tänkt med målen. Fel med aimet. All in. Let's go. Silver, 3 kills. Ja, men. Tänker skjuta problemet nedåt igen. Om du kollar under mig. Ja, jag skiter i vad som är under dig. Det viktiga är vad som är över dig. Det där lät fel. Ja. De kommer be, de kommer be. Håll bra där. Nej. Nu får du tagga ner lite. Ja, en 4K i alla fall. Det är inte en ace, men. Ja, jag tog den sista personen, alltså.
Det här är en av de bästa rundorna jag har kört på typ 4-5 år, det är helt sinnes. 35 kills. Ah. Det händer inte. Jag har så ont i ryggen. Figen är så sjukt imponerad på sig själv. Ja, jag är så... Nej, inte imponerad, men jag är förvånad. Och sen nästa match kommer han suga. Ja, då kommer jag suga så jävla hårt. Då kommer jag be om att det rankat till silver. Ah, den du inte så. En... Snyggt, Simon. Träff 59 av mig. Minus 80 av mid. De går av. Run. Jävlar. Tack så mycket, Kenny. Ah! Tack så mycket, Kenny. Jag blir så... Tappar koncentration. Åh, fiskmås. Det är okej, Kenny. Det är därför den finns där. Hallå, Simons igen. Den här matchen kommer vi glömma bort. Eftersom den aldrig hände. Det är inte alla som har sett mitt ace som har varit här idag. Så jag tänkte att vi ska få titta på mitt ace som jag gjorde förut. Alltså acet när jag då fick mer kills än silversmurfen. Det var inte en, två eller tre kills mer än silver där. Så det var ju mysigt. Kan man tycka.